Hej på dig! Ja, just dig. Jag har tänkt varje dag på att göra videos igen, men jag har kramp, alltså jag är tom i huvudet. Jag har ingen aning om vad jag ska göra för videos eller vad ni vill se för någonting, så det har gått så jävla lång tid så jag har glömt bort hur man gör. Jag har Doktor Åsikt som ska släppas den 8 december förhoppningsvis. Och sen har jag som tradition att göra en jul- och nyårsvlogg den 25 december och 1 januari. Men annars så vet jag inte, alltså jag har ingen aning. Om jag ska göra en utmaning, vad för utmaning? Laga mat kommer jag fortsätta med på YouTube, men just nu så har jag inte någon bra idé på vad jag ska göra. Vet du någonting som du vill se så kommer jag förslag. Vloggar är kul, men just nu är det svårt för att... En sak som jag tänker mycket på är att börja med veckans sågning. Eller veckans hyllning. Fast det kommer bara ske ibland när någon har gjort bort sig eller... när någon har gjort någonting bra. Och jag har tänkt mycket på Anna Bok. Alltså hon är helt crazy alltså. Så vill ni se mig såga Anna Bok så skriv en kommentar. Hur som helst, det var allt för den här gången. Ni får hålla oss bra så hörs vi. Hej då!